få se en pjäs som skrevs för 2343 år sedan. Och den skrevs av en man som hette Aristofanes. Och han bodde i Grekland. Den hade premiär på Dionysosteatern i Aten mitt under brinnande krig. För Aten, de låg i krig med Sparta. Huvudrollen i den här komedin heter Lysistrate. En kvinna som har tröttnat på krigets umbar. Och nu har hon samlat kvinnorna i Aten till ett möte. Kvinnorna tagit över förfädernas borg.
Kvinnor, vad vill de? De vill ha fred. Kvinnor vet ingenting om krig. De borde hålla sig till smink. Ja, tack. Ja, de barnen. Ja, det är långt. Hungrig. Tzatziki! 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 Rena grekiska! Kvinnorna med Lysistra i spetsen, de har tagit över Parthenon. De vägrar att träffa sina män. De vägrar ha sex. Deras krav är fred. Och kvinnorna i Sparta har visst gjort samma sak. Demokratik! Till konfrontation. Jag ska försvinna, gå iväg. Sen ska jag rymma på.
En kvinna? Nej. Jag ska börja. Du var inte gravid igår. Men idag. Vad är detta? Det här är min far. Jag ska hjälpa dig.
Starkare än krig och hopp. Vad vet vi? Men tack för oss!